Tänkte att jag skulle spela en polonäs av en fiolspelare som heter Carl Michael Ritter von Esser. Han spelade i Mozarts orkester, men han var visst ganska så här, han höll sig inte direkt till, han satt och körde så här show-off hela tiden. Så Mozarts far skrev ett brev till Mozart där han varnade för den här fiolspelmannen. Ja, han håller sig inte till noterna, du får hålla koll på honom. Han var inte bara väldigt bra på att spela fiol, han var även spelgalen på andra sätt. Han spelade bort alla sina pengar hela tiden och hamnade i trubbel. Och till slut så fick han faktiskt fly från kontinenten upp och hamnade i Sverige för att komma undan sitt lilla problematiska liv. Och han spelade i Kungens orkester här i Sverige. Och det är häftigt för att han tillhörde ju liksom ja, hovet, musiken på hovet. Men hans låtar har liksom spridit sig till spelmän i olika delar av Sverige. Så man kan hitta spåren av hans musik som har liksom blivit till folkmusik på olika ställen. Han fortsatte ju ha samma spelgalenhet här och han spelar bort alla sina pengar och hamnar i trubbel igen och igen. Och jag tror till och med han dömdes till döden flera gånger. Men han benådades varje gång för att han var så bra på att spela fiol. Så det är ett tips, att det är väldigt bra att kunna vara bra på att spela fiol helt enkelt. Och det är lite så här musikerskämt för att han heter ju Esse då, den här fiolspelaren. Och det här är en polonesse. Och den går i vilken tonart? S-dur! Ja, här kommer den i alla fall. Thank you.
Tusen tack.